Då ska vi ta och titta. Vi ska sätta ut mindre eller större än i rutan mellan de här talen. 0,01 eller 0,011. Och det här talet, det är ju större än det talet. Så därför ska vi ha en pil som ser ut sådär då. Så det här är att 0,01 är mindre än 0,011.